Yes, vi fortsätter med lite mera redirect och en annan sorts redirect som kallas pipe. Alt-GR och knappen bredvid Z. Hittar ni den? Ni som har Mac så är det nog Command Shift 7 eller något sånt säkert. Där omkring. Och det gör är att det tar resultatet från vänster sida, i detta fallet då ls-al. Det resultatet skickar vi vidare till någonting annat. Så kan vi ta emot det här då. Till exempel med vc-kommandot som räknar antal rader eller bokstäver eller ord eller vad det nu är. Så resultatet av det där kommandot skickar vi vidare. Vi jobbar vidare med det. Och vi gör kommandot vc-l på det resultatet då. Så 9 rader är det här. Vi har detta i filen output också. Så vi kan pipa det resultatet på samma sätt in i vc-l. Och det här kan hålla på hur länge som helst. Vi kan plocka ut ett resultat, filtrera det eller göra vad vi vill med det. Göra en ny pipe. Då har vi ett nytt resultat och så vidare. Och så kan vi koka ner det tills vi har det vi vill uppnå. VC, det är nog ett av de vanligaste kommandona man kör i samband med den här pipen då. Ett annat är grep, heter det. Det används för att hitta söksträngar i text. Eller hitta rader som matchar söksträngar. Så till exempel om jag gör en grepp efter file 1. Då får jag den raden i det här resultatet som innehåller file 1. Och så vidare. Tar man till exempel något som finns på flera så får vi den. Eller alla raderna såklart. Men har vi någonting som finns på några utav dem. Vi har ordet file finns inte på alla. Så om vi gör en grep efter file. Då får vi inte output.txt-raden. Vi kan då pipa det resultatet. Och så kan vi göra en ny grepp på en 2 till exempel. Oj. Alla har väl en 2. Så. Ja, lite dåligt exempel, men ni förstår grejen att man kan jobba vidare med resultatet. Och grep, kollar man manualen för grep så finns det en hel uppsjö med olika options man kan ha till det. Och några vanliga kan man säga är after och before. Då tar den eller after en rad efter file 2. Då borde vi få file 2 och file 3. Och där har vi dem. Så efter den här matchningen en rad till, ja, det blir ju 3. Har vi till exempel A2 så får vi 2 rader till förutom den. Before funkar likadant fast tvärtom. Det är då bakåt. Så vi greppar file 2 och sen så tar vi de 2 raderna innan också. Vill ni veta mer så kolla manualen för grepp. Där finns det mängder med information. Vi har pipe, skicka kommandon vidare, eller resultatet av kommandon. Vi har grepp, vi vill matcha lite text och printa ut rader. Det är perfekt. Det får räcka för den här videon. Kör hårt!